Välkommen tillbaka till mig. Oh my god, det här är så skumt. Alltså jag blir typ röd. Okej, välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Heter det så? Alltså jag brukar säga så, fast på mongoliska. Det här är så skumt, jag har panik. Okej. Idag ska jag göra en video där jag pratar. Oh my god, det här är så konstigt. Idag ska jag göra en video där jag pratar 24 timmar svenska. För att vissa har frågat om det. De har varit såhär, kan inte du prata 24 timmar svenska? Typ en sån där video. Jag har tänkt på det jättemycket. Jag har varit såhär, vågar jag inte? Är det bra? Vågar jag ta det här steget? Sen jag tänkte såhär, okej, jag ska testa göra en video. Men det här är så konstigt. Det här är så konstigt. Och sen kommer jag ha så mycket problem med att lägga undertext på den här videon. För att jag kan inte skriva på mongoliska. Eller jo, jag kan, men jag skriver jättedåligt. Så jag ska försöka lösa det. Men ja, hej. Här är jag. Pratar svenska. Jag vet inte hur jag ska göra nu. Alltså jag vet inte om jag ska presentera mig själv. Eller om jag ska bara fortsätta. Okej, men jag skiter i. Jag fortsätter. Idag är det onsdag. Och jag har precis kommit hem från jobbet. Jag ska åka in till stan för att möta upp en kompis och ta en liten promenad. Och sen tänkte jag gå och redigera. För jag har inte lagt upp någon video på länge. Jag har varit jättedålig med det. Så jag måste ta det. Så jag gör det på en gång. Och jag har lite bråttom. Jag måste ut om typ 10 minuter. Så jag ska byta om. Jag ska fixa håret. Mitt smink. Alltså, jag hinner inte. Så vi får gå snabbt. Alltså det är så skumt. Jag ska fixa håret snabbt. Jag tar mig helt svarta kläder. Jag orkar inte bry mig. Jag orkar inte tänka på saken. För om jag tänker på saken så kommer det ta 100 år tills jag går ut. Och jag har inte tid för det. Alltså jag tänker att jag måste bara ta upp mitt hår. Men jag brukar alltid dela upp i mitten. Inte alltid, men oftast. Dela upp i mitten. Find offs. Så någonting. Sen tar jag bara lite gelé. Bara fixa till det lite grann så här. Så det ser så konstigt ut. Alltså jag kanske aldrig släpper ut den här videon. Alltså jag har en blå tira här på mitt öga. Det är inte mascara som har kladdat sig ner. Jag blir lite offentlig när folk säger och de bara, har inte du mascara där? Jag bara, nej, tror att jag sminkar mig så dåligt? Skoj. Ja, i alla fall. Jag fick en blå tira under min match i lördags. Så är livet. Jag måste ut och hämta ett paket också innan jag drar. Vi kan det på vägen. Ja, vad har jag på mig? Jag har på mig bara svarta kläder. Jag har på mig svart jeans. Typ en kappa. Och sen väst över det. Och jag måste städa när jag kommer hem. Men det tar vi sen. Alltså det är så mycket enklare att prata svenska än mongoliska. Jag behöver liksom inte tänka på vad jag säger. På samma sätt. Alltså. Okej, låt oss gå. Alltså jag kan fortfarande inte fatta att jag pratar svenska. Men ja, sak samma. Jag ska göra det här tills imorgon. Behöver jag prata svenska. Jag har med mig min dator. Oj. Alltså varje gång den här hissen öppnas så blir så här. Tänk om de står och väntar och sen ser de att jag filmar. Alltså, jag har med mig min dator. Min väska. Jag ska redigera efteråt. Men nu ska vi gå och hämta ett paket. Let's go! Okej, nu är jag i stan och jag har gått på en promenad och jag har träffat min lillebror. Märker du ingen skillnad? Men hallå! Alltså är det helt dumt? Märker du ingen skillnad? På vad? Jag pratar i svenska! Ja, men jag tänkte, jag vet inte. Jag ska prata svenska i 24 timmar.
Vi ska gå och fika nu. Men alla kommer att hata det. Jag vet, jag känner också det. Nej men jag har gått på min promenad i stan. Och nu har jag träffat upp min lillebror och vi ska gå och fika. Så vi ses vid fikat. Okej, så jag vet inte om ni ser mig. Jag tror inte ni ser mig. Men ni får höra mig. Jag tror inte så att ni hör mig, det blåser skit mycket. Oj, okej, vi ses snart. Oj. Jag är hemma. Jag, nej, min semla. Nej. Vänta. Nej. Som ni ser så har jag köpt en semla. Jag blev sugen på semla så jag har köpt den. Bra, men jag råkar mosa den. I alla fall, jag är hemma. Försökte prata där ute, men nu blåste för mycket. Så vi går hem. Så, nu är jag hemma. Jag, som ni såg, jag drack kaffe. Vi gick på en promenad och sen så handlade jag lite saker. Jag ska visa snart. Vad jag handlat. Och sen så träffade jag min lillebror. Vi tog en fika. Och sen så satt jag och jobbade lite. Eller jobbade. Jag redigerade mina videos. Men sen så kom jag på att jag glömt ett minneskort någonstans. Som jag inte vet vart. Så jag blev jätteirriterad. Så jag hann inte redigera klart. Så nu måste jag leta efter det där minneskortet. Annars så kommer det ingen vlogg upp. I alla fall, jag måste städa, för när jag kom hem och skulle gå ut så stökade jag till det som vanligt, så jag måste städa först. Jag köpte lite saker. Jag ska visa vad jag har köpt först. Jag har köpt en sån här, jag tror att det heter banana clips. Jag köpte en sån här typ någon månad sedan. Det gick bra. Jag använde den men jag tog sönder den. Så jag behövde en ny så jag köpte en ny. Och det finns inte överallt. Den finns bara typ i Åhléns. Tydligen så ska de här banana clipsen vara jättebra för håret. Och mitt hår är jätteslitet så egentligen borde jag inte använda så mycket tofs. Så jag ska börja använda de här igen. Så vi testar. Så. Dun, dun, dun. Och sen så nej, det håller jag kanske. Jag gillade att göra upp och ner. Kommer jag. Ja. Det här blir ju bra. Det här blir skitbra. Det är skonsamt för håret. Bästa. Sen så hämtade jag ju ett paket innan jag åkte till stan. Det var ett mycket i alla fall. Jättefint. Men jag köpte i alla fall de här. Det är L'Oreal's Infallible 24 Hour Fresh Wear puder som jag har sett mycket på TikTok. Jag köpte två olika färger för jag visste inte vad jag skulle ha och det fanns inga tester så jag sa okej. Jag testar båda. Så jag är jättetaggad på att testa de här. Jag älskar ju att testa nya smink och grejer. Alltså jag känner så här. Jag vill testa nu på en gång. Så vi testar lite nu på en gång och sen så får jag testa mer imorgon när jag är helt osminkad. För om jag lägger puder på mitt smink, jag kommer alltså märka av så stor skillnad. Så det är bättre om jag testar imorgon, men jag ska bara testa lite nu. Jag köpte i alla fall en i färg 120 och den andra är i 140. Så jag börjar bli van att prata svenska och jag vet inte om det är något bra. Vi testar 120 men jag tror den är lite ljus. Men jag tänker så här att man lägger den under ögonen. Åh nej, vad pudrig den var. Jättepudrig. Men ja. Okej, den var väldigt ljus. Den var väldigt ljus. Okej. Ja, men då vet jag. Men alltså, det är lugnt om det är ljust. För att man kan lägga den under ögonen. Kanske lite på hakan, näsan. Där det ska vara ljus. Sen tar man bort så här. Perfekt. Men gud, jag tänkte inte att den var så här ljus. Men jag hoppas att den andra färgen passar bra då. Gud, det var ljus. Okej, låt oss testa den andra. Nej men alltså, jag kommer bli irriterad om jag har köpt två ljusa färger. Okej, den andra. Ja,
vi testar typ där. Ah, okej, okay, den är bra. Alltså den är ljus för att vara typ här kanske. Den är väldigt täckande märke. Alltså jag ska tvätta av mig sminket nu, så därför leker jag runt nu. Den är väldigt täckande, tror jag. Och jag är så taggad på att testa det imorgon. Oh my god, så mycket saker. Låt mig städa. Okej, men jag ska fixa lite saker. Sen så ses vi snart. Klockan är typ 9. Bara så ni vet. Jag blev jättetrött. Jag åt mat nyss. Jag jobbar imorgon. Jag hittade inte minneskortet. Jätteirriterande, men jag får hitta den imorgon. Oh my god, alltså det är så gott med semla. Jag älskar semla. Min kamera håller på att dö också, så jag tänker att vi ses imorgon. Jag ska bara äta semla, tvätta av mig sminket och bara lägga mig direkt. Vi ses imorgon. Godnatt. Alltså så konstigt att jag pratar svenska. Så konstigt. God morgon! Gud vad soligt och fint där ute. Det är morgon. Jag har vaknat, fixat mig. Nu är jag på väg till jobbet. Jag borde ha lämnat kameran hemma, kom jag på, för att jag kommer ändå inte filma under dagen. Jag antar att vi ses efter jobbet. Så. Gud, alltså det finns inget ljus. Nej men jag, gud, nu kommer folk. Jag har precis slutat jobbet och det blåser jättemycket. Det är mörkt och det blåser. Så, klockan är 5. Jag ska bara hem och vila. Nej, tänkte jag. Moral. Jag filmar, jag vloggar. Men du ser inte på mongoliska. Ofta du märker det. Okej. Okay. Jag pratar inte mongoliska. Jag ska prata svenska. Hej. Det är lite annorlunda. Det är jätteannorlunda faktiskt. Maral, hur har din dag varit? Ja. Maral åker konståkning. Som spelar piano. Eller hur? Försöka hitta minneskortet. Det måste jag göra, för jag kunde inte, alltså, jag kunde inte sova igår. För att jag satt och tänkte på vart jag kunde ha lagt den. Alltså jag blir galen. Jag måste hitta den. Vi ses snart. Just det, igår så köpte jag också en Prep and Prime Mac Fix Plus, för min håller på att ta slut och jag behöver en ny setting spray. Jag har träning ikväll, men jag kommer inte träna för jag har ont i mina knän. Jag hittar inte minneskortet, vilket stör mig jättemycket. Ja, för jag har en vlogg där som jag hade tänkt att lägga upp idag. Nu är det jättesent, jag har varit på träning. Och när jag spelat, jag bara kollat på. Jag hittade mitt minneskort, så jag tänkte redigera min video i natt. Jag är inte så trött, så jag ska försöka fixa det till imorgon. Om jag hinner, om jag pallar. Det tar ändå ganska lång tid att redigera. Jag tänker att vi avslutar med videon nu. För att... ja, jag vet ju inte om jag ska lägga upp den här eller inte. Och jag vet inte hur lång den har blivit, men... om jag lägger upp den, hej, vad roligt att jag pratar svenska. Och om jag inte lägger upp den så är det, ja, då ser ni inte det här. Okej, jag tänker att vi avslutar videon. Tack för att ni har kollat, okej, nu måste jag bara komma på
Vad jag brukar säga på mongoliska. Jag brukar säga så här: tack för att ni har kollat. Jag brukar säga att tack för att ni har kollat. Like om ni vill. Subscribe om ni vill. Kommentera om ni vill. Men ni kan bara kolla utan att göra något. Brukar jag säga. Så säger jag också. Så här också. Om ni tyckte om att jag pratade svenska. Alltså om det var roligt att jag pratade på svenska. Säg gärna det. För att det här är något jag har tänkt på. Ska testa eller ska inte testa. Om det. Då skulle jag bli så här: okej. Okay, då kanske jag gör det en gång till. Men om ni inte tyckte om det. Då skippar vi den. Vi ses på min nästa video. Tack för att ni har kollat. Hejdå.